God morgon på er. Jag blandade min första detox nu. Så att den här var faktiskt, alltså den var faktiskt inte äcklig. Den var inte det. Jag tror hon säger att den smakar typ äpple och ingefära. Vet inte riktigt, den var lite så här syrlig. Helt okej. Lite sur faktiskt. Smakar inte alls äckligt i alla fall. Men jag tror att jag blir äcklad av färgen. Alltså ni ser, nej men du, hallå. Så att jag ska ta och dricka upp den där nu. Idag så är det onsdag och hon ska till förskolan. Vi ska alltså köra igång med hela body transformation system idag. Herregud. Fan får jag upp den här då? Varför luktar jag alltid på halvfärgen? Alltså fattar inte, kapslar kan ju fan inte lukta gott. Så jag tog ju detoxen och sen så ska jag ta kapslar och sen ska jag ta trimmen nu. För det är body transformation system och det är sjuka resultat på dem, alltså oh my god. Så att jag ska börja med det nu helt enkelt. Det ska bli så kul att få se resultat och allting sånt, så jag är jättetaggad. Men nu så ska jag ta fram trimmen, ta lite choklad på morgonen, oh my god. Så har jag precis lämnat Noah på förskolan. Jag ska försöka fixa en video som ska upp på Instagram. Så jag ska bara försöka fixa klart det här och sen så är det städa lite. Nelly är svintrött. Vadå svintrött? Men hon är jättetrött i alla fall. Så ska vi gå och lägga oss lite. Hon sitter där och är ganska nöjd och slutar på nappen nu. Hon ska få en flaska och sen så ska hon och sova lite. Nu så ska vi gå och lägga oss lite. Jag hann i alla fall sätta igång en tvättmaskin tänkte jag säga. Men en diskmaskin. En, två, tre, fyra och en. Så nu ska Nelly få lite välling tänkte jag. Ja, för mina bröst ska inte amma. Ja, alltså i natt, jag vet inte vad jag berättade det. Jag tror jag berättade det bara på Instagram. Men i natt så sovade jag vid typ 12 tror jag. Nelly sov i sin säng i natt. Jätteduktig var hon. Vet du, vi pratar mer om det sen. För jag måste gå och lägga henne. Jag orkar inte höra på det här med. Hon är jättetrött och jättehungrig. Så att, vi tar det sen istället. Alltså jag tror inte ni förstår vilken hemsk upplevelse jag har haft nyss. Alltså oh my god. Var det gott? Nelly får pasta med broccoli nu. Smakar faktiskt väldigt gott om jag ska vara ärlig. Jag har kommit fram till i alla fall att jag har tandvärk. Satan, jag kollade igår vad jag tyckte om tanden som är här. Är det ens fokus på mig? Jag tyckte inte att jag såg någonting. Och sen kollade jag idag nu. När vi vaknade. Och sen så ser jag liksom att det är så här svullet där bak. Det gör skitont. Det är därför jag har frossa och mår så jävla dåligt. Det var det jag skulle prata mer om. För att jag tror att det, alltså det jag trodde i natt var att jag hade mjölkstockning. För jag måste sätta mig och pumpa det också nu. Fan, jag har så jävla mycket problem nu. Men i natt så mådde jag piss verkligen. När Nelly vaknade klockan 2. Jag hade frossa, jag kunde inte, alltså jag kunde knappt röra mig för jag hade så ont i hela kroppen. Alltså jag kände mig så jävla dålig. Feber och allting, så jag var tvungen att mitt i natten liksom leta fram värmefilten för annars kunde jag inte sova. Så jag sov med värmefilten på och sen när Nelly vaknade vid 4 eller någonting så svettades jag ihjäl istället och var helt, alltså jag var sjöblöt i hela nacken liksom. Så jag bara, jag har ju fått mjölkstockning. Jag var beredd på att skriva till Linus och liksom säga att du måste komma hit idag och typ vabba eller ta lova till förskolan. För att jag kan inte röra mig liksom. Alltså jag var så sjuk kändes det som. Sen när jag vaknade idag så kändes det bra. Jag kände liksom ingenting. Tog lite Alvedon och Ipren i morse tror jag. Eller nej, jag tror jag tog det i natt. Vänta, hur mycket klockan nu? Klockan är 1. Kanske, i natt kanske jag tog det. Det var därför jag vaknade upp och mådde liksom ganska bra. Men nu då när jag vaknade så mådde jag lika piss igen. Alltså jag har typ inte hunnit sova någonting idag på förmiddagen när Nelly sov. Nelly sov typ i 2,5 timme. Men jag har liksom inte hunnit sova så himla mycket. För att jag bara låg och frös och frös och frös. Och liksom bara, det gick liksom inte.
Men du lägger och vila. Alltså jag har varit så slut så att jag inte ens ville sitta och kolla på telefonen. Alltså jag bara, ska jag gå upp i soffan och göra någon nytta istället? Typ städa eller liksom redigera eller någonting. Jag bara, nej, alltså jag orkar inte. Även fast jag liksom inte kunde sova. Ja, jag ringde i alla fall Linus nu då och sa att jag hade skitont i tanden. För det är liksom, det är verk här. Och jag känner nu att jag börjar få verk här också. Men det jag trodde först var i alla fall att jag hade... att jag hade hål. För att det såg så jävla äckligt ut där bak. Och liksom, jag kanske inte ska gå in på så mycket detaljer. Men jag kunde liksom se typ hål, tyckte jag. Men sen så satt Linus och hans jobbarkompis och googlade lite åt mig. På det som jag sa liksom kände. Så de trodde att jag hade en visdomstand. Men jag trodde ju helt att det var en spricka eller hål. Jag har aldrig haft hål i hela mitt liv. Och jag... är livrädd för att liksom borra. Nu när jag har så jäkla ont liksom här. Jag kan ju inte ens komma med tandborsten där nu. För att jag har så jäkla ont. Alltså det verkar satan, kan jag säga. Ja, mamma. Mamma har ont. Så att jag ringde tandläkaren. Även fast jag inte ville göra det. Jag fick en tid imorgon nu. Klockan 2:10. Så jag ska kolla lite. För när jag ringde dit nu så sa de att det låter som att du har en visdomstand som är på väg. För då kan man få liksom så här typ feber. Man kan må alldeles dåligt. Så att de trodde att det var visdomstanden, men de ska ju ändå kolla liksom. Det kanske är så att jag har fått hål också. Men de tyckte, eller de tror liksom i alla fall att det var visdomstanden. Så att jag skulle köpa Alvedon och Ipren nu tills imorgon. Och skulle jag köpa någon sån här munskölj som var bakteriedödande som kan hjälpa lite. Det fanns även någon salva man kunde ha. Men de sa att det kanske blir krångligt för dig nu att ta salva liksom. Så att köpa munsköljen liksom. Så att det ska jag göra. Och jag känner liksom att det typ ilar i hela underkäken ibland. Och när det liksom kommer på båda sidorna. Här har jag alltid ont nu. Alltså hela tiden verkar det här. Men ibland så kommer det här också. Så att jag tror att det är visdomständerna. Jag hoppas i alla fall på det. Så att det inte är någonting annat. Hon sa ju det också. Lite roligt att det är min gamla klasskompis. Mamma som jobbar där nere. Som jag pratar med nu. Som är jättegullig. Så att, ja, men det brukar vara i de här åldrarna som jag är i nu, som visdomständerna kan komma. Men, nej! Kladdmonster! Så jag vet inte riktigt faktiskt vad jag känner. Jag mår så dåligt bara. Jag mår jättedåligt. Så jag har ju liksom trott att det är mjölkstockning och allting nu, men jag tror att det är lite också för att jag har inte ammat någonting förutom i natt. Så jag ska sätta mig och pumpa lite nu. Hon ska få äta upp den här maten nu. Det är bara pyttelite kvar. Och sen ska hon få lite majskrokar. Och sitta här så länge medan jag sitter och pumpar. För alltså det gör förbannat ont. Men alltså på riktigt, jag håller på att dö. Alltså jag kan inte äta någonting. Jag mår alltså... Det är inte bra. Mamma mår inte bra, Nelsan. Nej, det gör jag inte. Men du är glad i alla fall, så det är bra. Men då vet ni i alla fall hur läget ligger till. Jag har skitont. Mår inte alls bra idag. Nelly håller på att skrika satan nu. Klockan är 2:15. Hon vägrar att somna. Hon är astrött verkligen. Men jag tänkte att vill hon inte sova, så vill hon inte det. Då kommer hon somna i bilen nu istället. Det kommer bli kaos. Hej. Är du trött? Ja. Varför sover du inte för då? Ska vi ta och skriva matlista istället nu då? Stänger vi av de här babblarna. Så går vi och gör matlista. För Tommy skulle handla lite åt oss. Han skulle komma sen på eftermiddagen. Så han ska handla lite. Så jag börjar skriva lite vad vi kanske behöver. Så vi kan laga lite mat. Tänkte jag. Det kan ju vara bra om man kan laga mat. Nu tänkte jag läsa upp listan. Majskrokar, vitt rostbröd, korv med bröd, falukorv, köttfärs, lasagnesås, hur man gör fläskfilé i ugn, Pepsi Max, chips, Estrella, sour cream, majs, gurka, sallad, italiensk salladsdressing och blöja, Noah. Det är det jag skrivit upp hittills. Jag tror bara att det är det som behövs. Jag är inte helt säker. Jag tror att hon står och bajsar nu också i stolen här. Det kan ju vara därför, i gåstolen. Det kan vara därför hon inte ville sova. Kanske potatisgratäng. Eller vad ska man ha till fläskfilé? Potatisgratäng. Potatisgratäng. Ja, nu tror jag att vi har allting i alla fall som är prio. Eller prio. Det här var en jävla lång lista för att vara prio. Men alltså,
Så att jag kanske slipper handla sen. Vi får se mycket av allting som Tommy fattar. Annars så får jag ta det någon dag. Helt enkelt. Alltså för att det, vi har mat hemma också. Men jag vill ha lite större utbud på mat. Om ni förstår vad jag menar. Det är så himla tråkigt att bara göra det gamla vanliga nu. För att jag inte orkar laga någon mat när vi har varit sjuka. Så jag vill liksom ha lite, jag vill typ såhär lasagne. Och då vill jag samla till. Ja. Men nu så tänkte jag snart att vi skulle ta och åka till apoteket. Jag vill fixa i ordning mig lite för att jag känner mig så jävla äcklig och sånt där. När Tommy kommer sen så ska jag fråga för att jag kan hoppa in i duschen. Han tar barnen lite så att jag bara kan få duscha av mig allting. För att alltså som sagt, jag svettades extremt mycket i natt. Nu när jag tagit Alvedon och sånt så svettas jag också extremt mycket. Har inte liksom lika ont och ingen frossa, men nu svettas jag då istället. Så det har jag antagligen feber. Men jag måste fixa ordning med lite, liksom typ så här, ta cleanser i ansiktet. Kanske, ja, lite sånt där i alla fall. Så att sen åker vi till apoteket och köper den där munsköljen. Och sen så åker vi och hämtar Noah. Nelly sover. Tommy kom precis hit klockan 4. Så han tog med sig Noah ut till affären. Så jag ska sätta mig här och bara ta det lite lugnt. Kanske redigera. Vi får se vad jag hinner med. De ska handla ganska mycket så det blir borta en stund. Ska mamma glass? Tack så mycket. Vill inte Noah ha mer? Nej. Hej. Lilla fräken. Kan vi visa vad vi har köpt nu då? Ja. Ja. Mm. Va? Ja, det var bara köttfärs som vi inte hittade. Majskrokar. Ja. Sen här så har vi... Men det här är ju från 8 månader. Nej. Ja. Ha, så. Alltså. Det går då kanske det var fler som var för 8. Couscous. Falukorv! Har du köpt falukorv? Den här är 6 månader, så det gör jag inte. Ja, men kanske vi har blandat. Ja, för det gör ingenting. Bondgryta. Korv. Potatisgratäng. Korv. Potatis, majs och kalkon. Här har vi spaghetti carbonara. Korvbröd. Ska vi äta korv med bröd idag? Ja, du vill visa. Där. Sen har vi bea. Bea. Italiensk salladsdressing. Gurka, sån här till lasagne. Här får du visa. Där, korv. Ja. Ja. Majs, Pepsi Max, hallon, yoghurt. Ja. Mm. Pasta bolognese. Ja men alltså Tommy, det här är från 12, det här är från 1. Åh! Oh! Oj! Länge. Jag säger det, det var så jäkla rörigt. Allting var blandat. Ja, det blir, alltså det är ju så. På kop. Då är det ingen ordning alls. Nej. Rostmacka, isbergsallad, sånt här, och blöj. Det var det. Tommy var kvar så att jag fick duscha i fred. Så himla skönt, han stod i typ en lång dusch. Det var as nice. Noah sitter och kollar på Nicky nu, han är jättetrött. Nelly är också jättetrött, så hon ska få lite... Ja, vänta, jag måste bara försöka stänga den. Ja, hon ska få lite välling nu. Och sen sova! Ja. Ja, du ska få. Så vi ska gå in och lägga henne nu. Klockan är 8:30. Jag sitter och redigerar lite, men jag börjar få så sjukt ont i tanden nu igen. Vid 7:30 så var... Eller så hade det gått 6 timmar så jag tog värktabletter, så att jag måste göra det nu igen. För jag är så förbannat jävla ont nu. Så jag ska ta lite värktabletter, sen köpte jag även den här munsköljen. Det ska bli så skönt att gå till tandläkaren imorgon så jag får reda på vad det är. Om det är hål eller om det är visdomstand eller någonting sånt. För det var en kompis som skrev att man kan få, alltså, att man kan få operera bort det där visdomständerna. Det är så jävla ont. Nu ska jag sätta mig och redigera lite mer. Snälla!
förskolan då. Vi ska sätta på oss och åka till förskolan nu, killen. Jo, det ska vi. Jo. Kommer snart. Nej men, vad ska jag säga? God morgon. Vilken bra start på dagen vi har haft. Jättemysig start. Först blev det problem när vi skulle byta blöja. Då var det skrik. Och det var skrik när vi skulle sätta på oss byxorna. Sen när han precis hade lugnat ner sig efter det, då måste man ju byta från pyjamaströjan. Och då blev det ju kalabalik som ni såg. Vi ska vara på förskolan om 10 minuter. Det brukar alltid ta lång tid för oss att ta oss till bilen och hålla på. Så jag vet att vi kommer komma lite sent. Han kommer vara svintrött nu på förskolan. För att han har skrikit som en galning nu. Det blev ju problem när han hade tappat strumpan nu också. Den skulle han ju inte sätta på sig. Och, alltså jag vet inte vad det är. Linus mamma har berättat för mig att Linus var jättedum när han var liten. Alltså verkligen jätteelak. Jag tror att det är någon liten gubbe här som börjar ta efter det. Jag vet inte. Det är liksom bara, alltså så här blir det ibland. Så här håller han på. Jag förstår inte riktigt. Så. Nu är stumpan klar. Nu är vi redo för att åka till förskolan. Åka till förskolan nu, Noah. Nu skulle jag absolut kolla på iPaden, men jag sa att du fick kolla på min telefon så länge istället. Kom nu, Noah, ska vi gå och sätta på skorna. Om du är duktig så får du kolla på telefonen, annars tar jag bort den. Kaos. Kaos. Alltså är det bara mitt barn som håller på så här nu? 2 år. Håller på så här. Eller är det liksom normalt? Eller är det för att han har tagit efter Linus jävla gener? Oh my god, jag vet inte. Nu åker vi i alla fall till förskolan och lämnar Noah. Och sen så ska vi hem och sova lite. Det fanns liksom ingen tid för mig att sova idag. Klockan är 11. Jag har sett och gjort massa kundkonton. För just nu så har vi en tävling i mitt företag som jag, eller alltså det som jag, min online business då. Så att vi har en tävling att man kan vinna ett tankkort värt 2000 kronor. Lite mer än 2000 kronor. Men ja, så att jag har sett och gjort massa gratis konton nu till folk som vill vara med i tävlingen. Så att det har liksom tagit typ 1,5 timme. Men jag tänkte sätta mig och sminka mig lite nu. Jag har smutit in ansiktet och liksom tvättat av ansiktet och sånt där. Nelly sover då, så därför viskar jag. Men jag ska sätta mig och sminka mig och redigera lite nu. Hallå! Hej, älskling! Hej! Hej! Hej, fina tjejen! Ja, här är nappen. Hej, älskling. Har du sovit gott? Alltså hörni, jag ska till tandläkaren nu. Jag får panik. Oh, det kommer göra så jävla ont. Jag är asnervös verkligen. Oh, orkar inte. Det är skitont också. Hoppas att det inte är något hål eller någonting sånt. För då kommer jag inte överleva det här. Men jag ska vara där om 5 minuter. Så att... jag får snabba mig lite. Min mormor kom, alltså barnens gammal mormor kom och tog Nelly för hon sover. Hon skulle ha henne nu när jag skulle till tandläkaren, men jag fick henne att somna. Så det var ju skönt. Det i alla fall. Och sen så blir det typ åka hämta Noah på en gång. För jag har ju tid nu 2:10. Och han ska ju hämtas 3:00. Så jag kanske får åka på en gång sen, beroende på hur mycket de ska göra och sånt där. Jag ska även prata med dem, för jag har en sån här skena. Jag hade tandställning för, alltså, innan jag ens började med YouTube. Och då fick jag en sån här plastskena som skulle sitta i.
Men den är liksom jättekonstig och sådär nu, för jag har fått en ny och så vidare och så vidare. Så mina tänder har blivit snea igen, även fast jag liksom hade tandställningen när jag gick i åttan typ. 6-8 tror jag det var. Ja, så jag ska prata lite med dem om det också nu, för det här blir liksom en vanlig tid också, inte bara kolla på mitt problem som jag har där bak nu. Åh, jag är så nervös, jag är framme hos tandläkaren nu i alla fall. Så jag ska springa in. Ser ni? Potatisgratäng, fläskfilé, och sen vart hade vi salladen. Wow. Så idag blir det godmiddag. Så vi ska snart ha äta, klockan är 4:30. Jag ska berätta om mina tänder sen snart, tänkte jag. Men det är lite kaos här nu, så vi tar det sen. Fläskfilén är klar. Nu håller jag på med såsen till här. Alltså det här kommer bli så gott. Jag hoppas att jag kan göra en bra sås nu. Annars får vi göra färdig sås. Men ja, det här blir nog super, kan jag säga. Alltså jag är så taggad. Jag vet inte hur man gör sås. Nu har jag bara haft i lite vatten och grädde. Sen tänkte jag i sån här soja. Lite salt, peppar. Eller? Vad fan har man i? Det är väl typ ingenting annat. Så har vi gjort sallad nu också, klart. Jag tror inte någon kommer vilja äta det här, men vi får försöka. Det här är min andra portion. Jag kommer faktiskt inte ihåg ifall jag har filmat någonting. Ifall vi, alltså nyss, om jag åt mat. Kött, såsen, potatisgratäng och massa sallad. Var det gott, Linus? Mm. Nu har jag duschat, så nu så ska Nelly få bada lite. Hon också. God morgon på er. Jag glömde ju faktiskt, alltså ni ser ju inte ens mig. Jag glömde ju att avsluta videon igår. Och sen berättade jag aldrig vad som hade hänt, eller vad som hände med tanden. Så jag tänkte att jag skulle göra det nu. Här. Nå. Jag ska ta den, så kan du gå härifrån. Mamma ska blanda lite här till Nelly. Nelly är jättehungrig nu. I alla fall, när jag kom till tandläkaren så såg de liksom inte riktigt vad problemet var. De sa att det var inte visdomstanden i alla fall, men jag skulle göra sån här en bild över hela liksom käken. För att de tyckte inte att jag hade några visdomständer överhuvudtaget, sa tandläkaren. Så jag bara, jaha, okej. Okay. Så vi gjorde i alla fall en sån där bild. Och då när bilden hade kommit upp så sa han att det var inte visdomstanden. Men jag hade en visdomstand, men det var inte den som höll på. Utan tanden som var före, det är där jag liksom har ont. Och den har inte kommit upp helt heller. Ja, nej, så det har blivit liksom som en liten ficka där. Det smuts samlas på den tanden som inte hade kommit upp helt. Jag har ingen aning ifall ni förstår mig, men alltså jag försöker förklara mitt bästa i alla fall. Så där hade det samlats massa smuts, så han sa att vi kan spola rent där. Och så, det kan ila lite grann, du kan få bedövning om du vill. Men jag valde att jag inte vill ha någon bedövning, för att jag vill inte ta spruta i tandköttet när jag har så jävla ont där. Tada! Så att jag skippade det, det ilade inte så himla mycket heller, utan det var, alltså, det var en behaglig känsla liksom. Alltså, det gjorde inte ont. I alla fall, tandläkaren hade spolat rent här bak vid tanden. För det första, inga hål också. Absolut inga hål, det var skit. Alltså, jag var jätteorolig att jag skulle ha massa hål, men det hade jag ju inte. Så det var ju jätteskönt det. Tada! Men när han hade spolat rent där så såg jag att det är visdomstanden som ligger och trycker på den här andra tanden som är framför. Och det är därför den andra tanden inte har kommit upp riktigt som den ska. För att visdomstanden ligger och trycker på den. Så han sa att ja, i det här fallet så ska vi nog ta bort visdomstanden. Så att det är det vi ska göra nu. Och min visdomstand syns inte ens lite. Så han sa att det här kommer bli en jobbigare operation. En mycket svårare operation. Så att du vet om det. Men du får ju vanlig bedövning i alla fall. Och det är liksom, alltså jag är skiträdd. Jag är skit... alltså jag är så arg. Jag är så arg. För att jag är så jävla rädd. Av vad som ska hända liksom. Och att jag ska ligga vaken när de ska försöka gräva ur den där jävla tanden. Och jag bara, alltså jag är så jävla äcklad så jag vet inte vart det ska ta vägen. Jag bara, det vill avsluta videon med och säga att så ser det ut i alla fall. Vi hörs i nästa vlogg. Ha det så jättebra, så syns vi då. Ja, nu tappar jag bort mig. Ha det så jättebra i alla fall. Hej då.